Men det finns också en kvinna som väldigt tidigt larmade. Hon är konstnär, hon heter Anna-Karin Bylund och vi har ringt upp henne och har henne på telefon. Hon skrev också ett brev till dåvarande ständiga sekreteraren Sture Ahlén om vad hon hade varit utsatt för. Är du med oss, Anna-Karin Bylund? Ja, jag är här. Välkommen till programmet. Du hörde säkert lite grann vad vi pratade om. Elise Karlsson sitter ju här som var en av de 18 kvinnorna. Men du har levt med det här i många, många år. Både det du var utsatt för och det här brevet som du aldrig fick något svar på. Mm. Hur tänker du de här dagarna? Ja, rusar otroligt mycket tankar. Speciellt efter den här avsättningen. Nu ekar det väldigt mycket, men ja. Jag kan bara säga att jag instämmer med föregående talare, att jag tycker att det är otroligt skamligt att man låter två kvinnor som är starka och kompetenta lämna som en sköld framför sig. För då kan man flera och dölja den verkliga problematiken som ligger dold i verksamheten och som jag vill bara säga att jag har inte kunskap om det här, men jag som en vanlig människa som ser det här utifrån, som för 20 år sedan reagerar starkt på kopplingen emellan sätt att agera på och akademin som hade så otroligt fin renommé och jag hade sån respekt för Sture Ahlén där jag skrev brevet. Och vad jag vill säga är att där jag står idag så arbetar jag som lärare och jag tänker ur elever och barns perspektiv. För i skolans värld så har man alltså små Nobelmiddagar, man har temarbete om de här priserna, man läser om författarna. Och därför tycker jag att det är på sin plats, att akademin går ut och på något sätt markerar tydligt inför också den uppväxande generationen. Mm. Som har det här förtroendet att vi tar avstånd. Ingen dom, ingen utredning har skett som kan bekräfta att allt det har hänt. Men de här sexuella våldet som har pågått i deras omedelbara närhet. Att man visar tydligt, vi tar avstånd ifrån det. Tack så mycket Anna-Karin Bylund för att du ändå var med. Vi har tvekat länge att prata om det här, men det var bra att du gjorde det. Tack ska du ha. Ja, tack mycket. Det är ju en av dem som också ni har haft i Dagens Nyheter. Och så man förstod ju också vilka konsekvenser ett sånt här övergrepp som hon berättar om får för ett helt liv. Mm. Elise, vad kan du känna i det här att ni på något sätt som tog sats och gick ut och berättade att det här är något som man vet ju inte ens om det blir någonting med nu. Nej. Och samtidigt så märker man ju att många känner igen den här skamliga handlingen som en skamlig handling. Och legitimiteten för akademin är ju kraftigt påverkad. Men ser du att det har ju hänt väldigt mycket de här senaste tiden nu. Tror du att det kommer bli så att det här kommer redas ut och redas upp? Det är ju brottsmisstankar. Jag måste ju säga att jag från början inte hade någon som helst förväntning på att akademin överhuvudtaget skulle reagera på den här nyheten. Och jag är ändå imponerad av att någon där inne hade kraften att göra det och att föra det så här långt och att ta konsekvenserna av det arbetet. Mm. Och det är ett slags rättvisa, även om ingen annan rättvisa kommer.